Nej men tjena och välkommen till en ny video här på min YouTube-kanal. Jag var med i en tävling på YouTube-kanal med han jag följde ett repakungen. Jag vann till den tävlingen och han hade lärt att skicka ett paket till mig. Så han har skickat ett paket med honom. Så jag har gått då. Vi ska se vad det är från egen. En liten lapp och så. Okay. Tjena Jon, här kommer den utlovade vinsten. Äter med andakt och varning för dem som är mycket vita. Lyckas hitta postnummer och hjälp av en EU. Är med om skepparkungen. Skicka med smålänningar också. De är goda. Här är smålänningarna. Och här är svenskjävlar. Dessa är supersalta. Eller supersalta. Mot dem. Ja. De luktar väldigt salta. Lite salt, lite salt med. Det är bara tempeten. Jag kommer komma en video när jag testar de här med olika, de här två jag fick, de här bokarna. Och jag är glad att jag vann den tävlingen. Så yes, så här kommer komma. Det här är del 1 nu på paketet, sen kommer komma del 2 med provsmaken. Det ska bli en härlig utmaning för mig. Jag har aldrig testat den här för jag vet inte om de smakar som han sa. Så han skrev så här. Varning för de som är mycket vita. Så att ja, det här ska bli spännande. Hoppas ni gillar videon, öppna paket, glöm att like och kommentera, prenumerera, så ses vi i nästa video. Tjingeling!